Där går alla som har det minsta lilla förstånd i Iden någon gång i november, när dalen drar sitt vinterlakan över sig. Men först äter de sig mätta på granbarr, för det är viktigt att ha magen full av barr om man tänker sova i 3 månader. Det här är Muminhuset. Det liknar mest en mjuk rund driva. Här inne sover de alla, förnuftigt nog. Här har vi Mumintrollet själv. Och här är Muminpappan. Och Muminmamman. Och den som sover här är så liten att det inte kan vara någon annan än lilla My. Man vet aldrig vem man kan hitta i Muminhuset. Nu kunde vår berättelse egentligen börja, men det kanske inte är så roligt när alla bara sover. Jag tror vi hoppar direkt till våren istället. Vid min svans, det är vår! Nu är det vår! Nu är det vår! Moomin! My, är du också vaken? Nu, vem kan sova när du skriker så där? Det var ett glädjerop. Hör du, Moomin? Vadå? Tycker du att det är roligt att väcka folk? Hur så? Jag drömde just att jag bodde i en vattenmelon. Vill du inte stiga upp då? Mm. Solen skiner. Nå, vad är det för roligt med det? Vintern är slut och våren är här och livet är härligt. Det var härligt att drömma också. När vi gick i det sa du att jag skulle väcka dig den allra första vårdagen. Gjorde jag det? Har du glömt det? Tja, men det var då det. Dessutom kommer kanske din stora syster tillbaka snart. Hon har nog haft det skönt utan mig. Jag skulle tro det. Mamma! Glad vår. Moomin mamma, jag är hungrig. Jag är hungrig. Har du vattenmelon? Nej, men allt möjligt annat. Nu ska vi laga en ordentlig frukost. Snusmumriken har kommit. Det går snabbare i trappan. Men det är inte lika roligt. Kommer du med och träffa snusmumriken? Nej, jag ska gå och se om min syster har kommit hem. Nej, inte har mymlan kommit ännu. Jag går i alla fall. Mumrik! Hej, hej Moomin. Du är ovanligt tidig i år. På sätt och vis. Hade du inte trevligt på din resa? Jo visst. Men jag kände på mig att våren hade kommit till Mumindalen. Berätta om din resa! Det får du höra en annan gång. Kom nu, så går vi och väcker Sniff. Då blir han nog inte glad. Han snarkar. Vilken tjursovare. Nu slutar han snarka. Kom ut, Sniff. Snusmumriken har kommit. Gå er väg. Vi tänkte göra någonting ovanligt. Någonting ovanligt? Är det ovanligt att klättra i berg? Vi är kanske de första som klättrar upp på det här berget. En så här fin dag borde man kunna se hela Mumindalen från bergets topp. Och havet också.
Hoppsan! Vad går, Hemul? Tack detsamma, Moomin. Är mamma och pappa vaknar än? Mamma är åtminstone baken. Bra. Då kommer jag och hälsar på någon dag. Välkommen bara! Varför måste ni alltid göra någonting ovanligt? Vad havet glittrar. Är det inte en fin utsikt? Det kommer rök ur Muminhusets skorsten. Nu lagar nog Muminmamma säkert någonting gott. Titta! Vad är det? Någon har varit här före oss i alla fall. Titta där! En hög svart hatt. Så den är stor. Jag undrar vem som har tappat den. Kanske pappa vill ha den. Den är mycket större än min. Titta nu. Titta nu så långt ner den går. Och ännu längre. Hej. Nå. No. Aj! Jag tror jag föredrar min gamla hatt. Oj. Vad är det? Den sitter fast. Jag får inte av den. Jag ska hjälpa dig. Det var det värsta. Vad händer här? Pappa fick inte av sig hatten. Vad är det där för en hatt? Ingen aning. Ungarna hittade den uppe på berget. Kära någon då? Vad ska vi göra med den, pappa? Det är något konstigt med den. Ska jag kasta bort den då? Men det vore synd på en så fin hatt. Känner vi någon som behöver en? Nej. Då gör vi så här. Ja, på det viset. Den blir alltså en papperskorg. Rätt gissat, Mumrik. Och nu ska vi äta frukost. Du äter väl med oss, Mumrik? Vad det luktar gott. Så där. Ja. Hej Snork. Jag tänkte gå och hälsa på Moomin. Har du lust att komma med? Eller stannar du hellre hemma? Nå, kommer du med? Du kommer alltså inte. Hör nu, Snork. Nu är det nästan klart. I år ska jag väl äntligen få mitt flygande käpp färdigt. Det här är ett historiskt ögonblick. Åh, nej. Vad ska jag nu ta mig till? Man får göra om det. Jag undrar om man alls kan göra flygande skepp. Det är ju klart att man inte kan. Snorken har alltid drömt om att bygga ett. Det är trevligt att drömma. Jag brukar drömma om lite mindre saker. Jag också. Slutar du aldrig äta, Sniff? Jag slår vad om att du aldrig drömmer. Visst, ibland drömmer jag att mitt skafferi är tomt. Äggskal på golvet. Vem i all världen har ätit ägg här inne? Så bra att vi äntligen har en papperskorg.
världen är det där? Det ser ut som moll. Vakta, vi är säkert mycket giftiga. Det är som bomull. Hoppla! Oj då, jag flyger. Vänta på mig. Jag vill också försöka. Sådär, sitter du bra? Ja visst. Iväg med dig. Vågar ni? Tänk om ni trillar av. Vänta på mig. Vänta, lilla moln. Jag har hjälp av fallet. Moominpappan skriver sina memoarer. Han hade en väldigt stormig ungdom, så det finns mycket att skriva om. Och här i Moomindalen händer det hela tiden nya spännande saker, så memoarerna blir bara längre och längre. Oho! Hallå, Moomin! Hej, pappa! Vid min svans, vad gör du? Jag flyger! De här molnen kom ut ur huset. Försök komma närmare. Jag ska rädda dig. Låt bli. Kom med på en flygtur istället. Vänta. Stopp. Pappa, du måste hoppa. Kan du inte komma hit? Hoppa nu, pappa. Annars trillar du ner. För sent. Nu min mamma. Ja, älskling. Har du sett vad ungarna gör? Ja, visst har jag det. De flyger på moln. Titta, där är de. Jag vet. Jag sa åt dem att akta sig så att de inte trillar ner. Jaså? Sniff, är du beredd? Jag vann! Nej, vänta! Kom tillbaka, lilla moln! Snällt moln, rör dig inte nu. Sådär, håll där. Så kommer du hit. Kom till Sniff. Kom, sådär. Kom, så leker vi igen. Nu kommer du hit. Kom hit. Nu kom. Oj. Oj, mitt moln försvinner. Det där var roligt. Ja, men jag hade inte lekt färdigt ännu. Är det där Moomin och snorkfröken? Ohoj! Deras moln räcker längre än mitt. Deras moln försvinner nog också. De borde komma ner. Ohoj! Nu börjar jag räkna. 1, 2. Söker du någonting? Ja, ett gömställe. 4, 5, 6. Ursäkta, finns det något bra gömställe här? 8. Där hittar han mig genast. 9, 10. Oj. Nu ska vi se. Oj. Jag hittar dig. Mm.
Moomin måste vara någonstans i huset. Jag såg honom när han försökte krypa in i spisen. Hittar du honom? Nej. Har du tittat i källaren? Nej, har jag. Hör ni, någon skrattar. Vem kan det vara? Jag tror jag måste gå hem. Ja, är någonting på tok här? Ja, vi kan inte hitta Moomin. Han är för tjock för att kunna gömma sig. Det är någonting inne i hatten. Här har ni mig. Jag var väl den enda som du inte hittade. Och vem är du? Jag har varit så länge borta att ni har lyckats glömma mig. Sluta fåna er nu. Hör nu, säg nu vem du är. Aha, jag förstår. Ni har börjat med en ny lek. Jag är snorkfröken. Trevligt att träffas. Jag är kungen av Moomindalen. Nu är alldeles för ful för att vara kung. Det där var inte snällt sagt, eller vad, pappa? Inte råkar du veta var Moomintrollen håller hus. Här är han. Var då? Här. Hör du, nu får du nog lov att säga vem du är. Pappa! Inte jag din pappa. Det är du visst, och jag är Moomin. Moomin är trevlig och vacker och inte alls som du. Har du någonsin sett dig i en spegel? Men, vad är det här? Vart har min nos tagit vägen? Varför har jag hår på hela kroppen? Och vad har hänt med min svans? Aj! Det här är ju förfärligt! Jag måste drömma! Det här är ju inte alls jag. Nej, det här kan inte vara sant. Det här kan inte vara sant. Vad är det här för oljud? Vad är det som har hänt? Mamma! Oj, mamma, mamma! Vad är det här? Han påstår att han är Moomintrolle. Ska det här föreställa mitt Moomintroll? Mamma, jag är ditt Moomintroll. Du måste tro på mig. Är du verkligen Moomin? Visst är jag Moomin. Jag har bara blivit förvandlad på något sätt. Lugna dig. Allt blir nog bra. Om du är Moomin har du ingenting att oroa dig för. Hur skulle jag inte känna igen mitt eget lilla Moominbarn? Säg att jag är Moomin, du sa att du skulle känna igen mig. Jag vet inte varför jag ser ut så här, men jag svär på att det är jag. Så ja. Jag måste väl veta vem jag själv är. Och jag säger ju att jag är jag. Jag är ditt Moomintroll. Shh, lugna dig nu lilla vän. Lugna dig. Mamma! Shh. Jo, du är mitt Moomintroll. Nej, mamma! Så jag, lilla vän. Säg, var gömde du dig riktigt? I den där, inne i hatten. Den där hatten är farlig. Eftersom de alla helst ville vara sig själva, beslöt de att hatten skulle förstöras. Och så kastade Moomintrollet den i floden. Men han tänkte med saknad på molnen. Och så hade han gärna velat veta vem som riktigt ägde hatten.